Får du för fan ge dig? Nu får du för fan skriva själv att jag kommer. Ja, oh, skriva det. Bra hörna! Men vad ska vi äta? Vad ska vi göra? Jag kan göra det. Det bara... Tyskland och bara Tyskland och Brasilien. Ja, herregud. Det var helt sjukt. Det var liksom... Jag var i Libanon då. Och de är typ... Det var typ... Alltså, det var inte så bra värde att gå för att handla Libanon. Heja på Tyskland. Men jag var typ i så är det du som köper en plats över 2000. Det är bra. Det är bra. Har vi fan gjort det?